till med den. Jag vill bara se att vi släckte andra gruppen. Mm. Pulpa Schindler, Rönas Amsling 2012. Källarvåning. Står du kvar nu och testar nödlarmen så ska jag gå och släcka lyset först bara. Ska testa nödlarm, okej. Okay. Ja. Ska jag släcka ner först? Just det. Hej, det är Prolar. Ja, då får vi in Fätbursgatan 1, vänster hiss. Ja, det stämmer bra det. Ja, tack. Tack, hej. Så, varsågod. Ja, det är bara test. Mm. Kan man lita på det? Nej, det är inte 100%. 99 kanske. Jag tänkte att det var så läskigt att åka hiss. Helt otroligt. Glömma aldrig bort en gång i Åkesson. Berätta sen när jag var färdigt. Tänkte jag åka upp till 3. Så du. Det är bara att komma åt tillverkningsnummer. Liksom huskropp 1, 2, 3, 4. Mm. En del pratar i huskropp och en del pratar om adresserna liksom. Lite på när man pratar. Alla gillar att prata med huskroppen. Mm. Ja, men jag går efter läns och står på lappen liksom. Det är det som gäller liksom. Jag kan inte hålla på med andra. Warning.